Börja då. Börja vadå? Filma. Nej, jag orkar inte. Men okej. Okay. Jag fick meloner. Jag orkar inte köra då. Okej, okay, faktiskt. Jag filmar då. Din mammas meloner räknas inte. Nej, jag har 4 meloner. Filma då. Men jag filmar. Men okej. Hej. Åh, shit. Teodor. Vart är du? Sprig. Han har svärd. Han har iron sword. What the fuck? Jag tog han. Ge mig ett svärd. Här, vänta, vi får döda han. Döda han. Akta oh, du, dig. Kolla här. Här då nu. Äpplen, här fort. Oh. I got the iron sword. Oh shit, han har iron sword också. Inte han då. Jag tog han. Slakt. Har du någon bättre armor? Nej, vill du ha skor? Till mamma. Tackar. Jag har guldskor. Filmar du? Ja! Ja. What the fuck, jag kan inte förstöra nu. Men... du skulle inte lagt dem i span. Oh, ja, de får ligga här. Nu? Okej, vi går hitåt. Vi går mot broarna. Jävlar vad CP Minecraft har blivit nu. Det är för din dator i kass. Den... Åh nej! Här är en kista. Kom hit små barn. Vem var det? Oscar tror jag. Oscar för fan. Oh, en kista. Ja, jag har hittat den. De kallar oss haters. Jävlar, är det? Är det redan vatten här? Ja, jag tror att vi har hittat bron snart. Och vart är bron då? Den ligger typ här. Jag gillar din mamma. Och när jag mina chans laggar segt. Här är bron! Då. Jag kan inte se dem, de har inte laddat upp för mig än. Eller dator du har. Nej, jag har sett internet. Ser du nu då? Jag ser. Men typ resten, det är bara svart för mig här. De kallar oss Sirius. Den är ganska bra. YOLO. Här nere är en kist jag tar den. Jag vet, det finns en underbron, fast jag vet inte vilken. Oh, shit, han dog här. Jäklar. Är du? Det var någon som dog här och han bara hade mycket saker typ. Ja, mest skitsaker då, men... Det är bra. Sten. Det här är en klassiker survival game, den första som gjordes, som ni vet. Okej. Okay. Oskar, du är i kö, det är mig. Klart. Nej, jag tänker inte normal. Ja, det gick lite snabbare nu. Åh, kom hit då! Nu blir det dimma. Jag ska vara med! Nej! Oh. Äpple. Jag har äpple i min mun och min röv. Vart du vill. Någonting stämmer inte här. Nej. Yeah. Kom hit då! Jag är Jesus. Va? What the fuck? Okej, okay. Det var lite... Här bakom mig! Vart då? Jag kan inte se det. Men är du dum i huvudet? Vart är det? Jag är ju bakom dig! Här? Oh, kolla ett svärd. Det kastar jag. Nej, gjorde inte alls. Gjorde jag visst. Ska vi gå ut här då? Vi går ut i vattnet, för det finns en ö här borta, tror jag. Ja, där är den. Kommer du? Vart är du? Jaha. Ja. Hur? Vet du kommandet för att se? Jag vet hur många som är kvar. List kanske. Jaha. Inaktiv. Nähä. Ja, kan vara det. Nej, det är inte.
Hon kallar hans fetti. Nej, jag vågar inte fråga. Hippurra. Nej, det kommer bli björnarna. Okej. Oskar. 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 Han är inte kvar, han lever. Slipper han. Ja, det var ganska skönt. Han var lite irriterad. Nej. Det är roligt för nu har alla som tittar på vår kanal bevis. Åh, vilket fint träd jag hittar här borta. Jag har pilar och mat. Och kom till mig, baby. Har du... Behöver du armor? Jag hittade en chest. Och det var bara skit jag igen. Det här är seeds. Va? Du vet seeds. Eller vetet. Jag fattar inte vad du menar, men... Ja. Jag vet inte. Hallå? Va? Det är hål där borta i glaset. What? Vart är du? Du vet, jag är glad. Du ljuger säkert bara. Nej, men hoppa ner här. Jag är nere. Vad fan, du går utanför klippan. Nej. Jag har... Nej, jag vet inte. Kom då. Jolo, skrik dig och hoppa. Åh, oh, nej. Jo, här borta. Ska... What the fuck? Kom då. Jag har som... Här borta är det hål i glaset. Åh, oh, fett coolt. Han kallar oss waves. I natt. Nu kommer Oskar. Oskar. Ja. Fias. Nej. Här, Tommy, här borta. Men det finns en spak här. Men dra i den så blir du kvar. Oh. Det här är riskabelt. Du, fan, gör inte den där lava parkouren igen. Nej, men vad händer om jag fastnar här? Då dör du. Du kallar oss för haters. Lyssna på den precis. Innan. En kista här. Men kom då. Ja, men jag skulle bara ta en kista. Och kom. Det är lite mat. Så... Men ofta är det ett hål. Hål i väggen. Och det är bara tre kvar, tror jag. Tre stycken kvar, så om inte han svälter till döds så... Så blir vi köda. Oskar? Mm. Fes. Men kom då, vad säger du i? Jag får klicka på F5. Damerna först. Gå då. Jag kan inte simma till er. Vilken knapp är det? Space. Ah. Du menar mellanslag alltså? Hur? Ja, men jag är Jesus. Tystnad. Ja, gillar ost. Vi drar hit bort. Men du bara fuskar. Vadå? Inte år och dagar för mig att gå. Jag tycker det. Nu ska jag... Ja, det här är någonting jag alltid vill ha testat. Jag ska börja köra F5 nu. F5? Ja. Åh, oh, fan vad tufft jag. Med ja. F1 också. Och så. What the fuck? Ja. What the fuck? Det är ju... Det är typ normalvärld. Ja, oh, jag tror jag vet hur de har gjort den här världen. De har använt World Edit, vet du det? Nej, de kan ha använt World Edit, men de kan ha använt MC Edit också. Ja. Oh. Om ni vet vad det är.
Och jag är ganska tuff idag. Det ser nästan ut som någon har varit här innan. Och vi kan gärna spela upp. Jag tror att jag ska höja brightnessen så alla kan se. Kan man förstöra block? Nej. Oj. LOL! Jag råkar leva och jag joinar. Jag börjar här och jag kan förstöra block. Kolla. Wow! Oj. Men det är några saker då? Nej, de försvann. Men kom upp. Men om jag lämnar då och ger dig mina saker så... Ja. Men du kommer inte ge tillbaka dem. Jo då. Slash lock. Fuck. Slash... C-private. Fuck. Ge mig då! Jag tänkte lämna. Men då kan du inte bygga. Ja, men du kommer ta... Nej, jag kommer inte ta dina så. Jag litar inte på dig. Jag litar på dig i sängen igår. Vadå hej Tommy? Kan du vara? Tecken. Oh yeah! Ge mig sakerna då! Nej, här du kan få dirt. Åh, oh, ja! Kan inte du bara bygga upp? Jag lovar, jag ger dig. Nej! Nej! Kommer inte jag göra någonting? Men jag... Okej, jag kommer ihåg vad jag har. Det här är ditt. Det här får du. Tack så mycket, baby. Alla du tog, mamma. Men du får inte... Du får, de här får du också. Åh, jäklar. Det laggar. Nej. What? Varför var det? Ge mig byxor. Ja. Det är nej, inte mina byxor! Maybe. If I was boyfriend, I never go. Ge mig sakerna då. Ja, det ska jag få. Fan vad lite skit du hade. Yeah. If I was you, bice curve, I never let you go. Du vet du, jag inte kan förstöra här. Kan inte du göra det? Jo, jag kan förstöra. Jag ger dig sakerna då. Hej då. Fuck. Ge mig sakerna. Gör sådär. Oh my god, I'm so fucking sexy. Ge mig sakerna då! Vänta! Men vi filmar du fan, du kan ju inte bara skriva i chatten. Men, alltså jag, okej då, men jag kommer inte ihåg vad jag hade. Nu kör vi. Två stycken sådana. Och korv. Iron sword. Om inte jag får tillbaka 5 äpplen. Porkchops kan du behålla med min armor. Om inte jag får det nu. Så du bara lämnar det typ, eller? Ja. Och sen joinar du det. Fuck, jag är fortfarande här. Lå! Det stod! Basse Ball Creepy won the survival game 1. Och vi är 1. Jag vet. Men ge mig mina saker då. Fan. Error. Jag kommer slakta dig. Åh! Oh! Kom igen, baby. Sådär. Jag hade mat också. Jag hade 2 köttbitar. Och 2 andra saker. 2 sådana här... Kyckling. Nej, inte kyckling. Inte kyckling. Det var cooked pork chop. Okej, då du kan få behålla dem då. Du kan få en sån. Okay. För jag behöver dem. Och om de blir hungrig. Så jag kan... Oj. Wow! Sorry, men vi har inga block, så... Jo då. Akta dig.
I never let you go. I'm loving it. Ja, men vad jobbigt. Och jag tycker du passar. Come home to me. Ashley. Vad gör du? Lämnar du mig här? Nej, nu kör vi. Så det här blev inte survival games. Det här blev hardcore survival kanske. Dangalai. Fast det finns inga monster eller djur. Vi kan gå tillbaka och creepa. Ja. Det är inget det vi är här ute. Eller, men vi skaffar bra diamond armor om det finns det. Nej. Iron fixar vi. Vi kan ju ändå fixa det i survival-saker. Men... Ja, just det, vi kan ta kistor där tror jag. Ja, kom då, baby. Men vänta lite, vi skaffar... What the fuck? Vad heter det? Vi måste faktiskt fixa pickaxe. Okej, om du vill det. Vi fixar en stone pickaxe, men det kan vi göra där nere. Ja, jag tar med mig lite trä, för trä tycker jag är sexigt. Så vi hugger ner lite träd. Dora, som tittar på det här videoklippet, gilla trä. Skriv trä i kommentarer. Kan vi få en koknöt av mig? Och en dildo. What the? Som Oskar har. Han har samling. Dildosamling har han. Ja. Limited edition. En kofärgad. Kolla på mig då. Tommy. Nej. Vad är det? Vad är det? Vad gör du här? Kolla på mig. Nej. Bara titta på mig. Okej. Okay. Tittar du? Ja. Nej, det gör du inte. Vad gör du? Men du bara häkar. Om man tappar hunger. Nej, jag råkar droppa en sak, tror jag. Åh, min kuk, den står. Säg inte att jag är dum i huvudet. Det är jag faktiskt inte. Ge mig pickaxe. Eller hacka kolen och så gör du en fence. Nej, men här, du får den som... Akta på dig. Octopus. Gör en furnace. What the fuck? Här får du lite saker. Här får du 2 pickaxes. Jag är rädd som fan. Varför är de då? För det är några i USA som har kollat. På dig? Mm. Nej. Jo, naken. Jaha, den där bilden. Jag kommer snart. Jag får stå av. Åh, äckel. Jag bryter. Okej då. Ja. Nu har jag börjat att tera. Men... Tommy. Nej. Jag låg med din syra. Nej, jag har ingen syra. Oh, snap. Jag låg med din bror. Okej, okay, det gör inte med någonting. Det betyder bara att du är bög. Så. Jag låg med din mamma också. Okej. Okay. Ja. Jag är din Herald, kom då. Han bara, åh, nu är det min pappa, kom. Hej. I don't know what I'm saying. Hans bror säger liten. Gött. Vad fan. Oskar gillar små barn, har vi hört nu. Pedro. Nej, vill du se... Tro... Vad? Tommy, vill du se Theodor? Nej. Jag kan skicka en video där han ser. Där han finns. Vad video? Du vet att ni filmar på Skype. Men det är ju... Och hans lastbilskompis. Och hans lastbilskompis. Peder, vad är det du har gjort nu då? Ska jag ta pizza? Jävla grej, Oskar! Oskar lägger ut det på GoPen! Vad händer nu då? Han skickar den! Fan, Oskar! Jag klickade på spara som... Aha. Nej! Vad har du hört?
prov. Jag vill inte vara... Per, hittar du hålet eller? Jag vill faktiskt inte vara oschysst mot Theodor. Ett stort hål jag kan knulla. Åh, jag ska ta bort den förresten. För jag ska... Ha kvar den, men... Ska du landa en pör? Ja, jag ska typ spela in pör och sånt. Alltså, du vet, du bara kan göra sönder glas. Nej, don't say. Jag kan inte ta bort den. Skicka den till mig i sådana fall. Han blir kul. Han bara, åh, äntligen. Äntligen. Nu drar vi till span. Ett error. Vi måste skaffa diamond. Diamond? Ja, men finns det det tror du eller? Ja, ja, ja just det, jag har inte hacks. Call me the undertow, just call me the ringmark. Nej, ring Marcus. Oh, nej, vi spelar ju in. Va? Oskar, du kan lämna samtalet och prata med. Men lol. Oskar, det går inte låna idag. Åh, nej. Börj grina då. Nej, men seriöst, vi kör. Jag låg med din morsa, min vän. Men vet du om Didrik får då? Jag vet inte. Han kan fråga sin mamma. Han låg med sin mamma. Men, jag kan väl komma när jag... Ja, typ. När kan du? Efter min mamma kom inte. Jag hittar diamond. Ja. Det gick ganska snabbt, vet du. Vi har ju på det. Jag ska kolla om man kan griefa i, du vet, spawnen av den. Du får vänta på mig. Kom hem till mig. Tyvärr, för sent till dig. Jag är snart vid den ön. Oh. Du kommer hit hur snabbt som helst. Så. Du vet, jag gillar mycket pojkar som busar. Åh, oh, just det. Du vet den här... Nej. Men... Jag gillar sina busiga pojkar, vet du. Oskar gillar mina kusiner. Åh, oh, fy fan. Jävla jobb. Åh, fy fan, det gör jag. Jag låg med din morsa. Jag låg med din mamma, min vän. Oh, vi knullade. Let's grief survival games. Jag låg med din syrra, min vän. Och vi bärsa i din säng. Bärsa? Ja, oh, så är jag... Jaha. Come home to me. Why don't you sleep with me then? I will rape you. I will rape you. I will rape you. I will eat you. Eat me. Okay. I don't know. You like my style? Oh yeah. I'll eat you, mama. I will eat. More diamonds. Your heart. 16 diamanter. Okej. Okay. Och det har jag hittat utan hacks. För jag är ingen hacker. Han kallar oss hacker. Perfekt, ett hål här. Åh. Ett lavahål. Ett hål. Åh. Vad för hål? Du vet. Ja, sånt där. Ett hål. Åh. Fuck. We're gay. Fuck, we're gay. I'm recording. I'm recording too. Varför skulle någon Hello, filma liksom? Den där Ianto 1 liksom. Visst, den är konstig. Ja. Oh. Är du Tero? Kommer du ihåg den där lava parkouren jag höll på med? Ja. Och det fuck, jag kan inte förstöra längre. Tero. Hello, I... Det är protektat här borta, Tero. Ja. Det är protektat. Nej. Joho! Det är det, det. Men jag tror vi kan köra PvP så. Ja. Vi gör det, vi crashar så här. Vi slickar oss varandra. Ja. Åh, vill du det? Ja, jättegärna. Okej. Okay. Jag gillar att det regnar. I will eat you. I will eat you, mamma. What the fuck? What? I didn't say something when you... Why are you so fucking? Beep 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 beep.
Yeah, so we were just gonna play some, and then my mother came and Hallå Marin morsa. Jag kommer inte ihåg koordinaterna för spawnet. Bara spring. Jag hittar iron men man kan inte mina här inne, det suger. Let's go. I'm horny as hell. Nu är jag diamond. Var det svårt? Ja, det var ganska svårt om man inte har hacks. Vänta lite, jag kommer ihåg den här delen. Och jag kommer ihåg båda delarna. På båda sidorna. Åh oh, nej, jag sprang förbi spawn. Och jag hittar chests. Här kan man förstöra. Ja, i köet. Ja, i köet. Jag låg med din morsa, min vän. Och vi hade lite otrogenhet. Åh, fy fan. Åh! Det kallar jag en riktig fis. Ja. Ja. Oskar, jag vill inte låna längre. Varför? Jag har inte så lust att med dem. Därför. Åh, gud, jag vill hitta spawn. Och så vill jag att han ska spawna så ska jag bara komma och vara... Jag låg med din morsa. Men det gjorde du typ igår också. Och i förrgår. Shit och bi. Shit och bi. Men jag var ju här alldeles nyss. Jaha. Theodor, kom och hjälp mig. Ja. If you want to. Hello, Mary Musha. Yeah. Och vi hade inte så kul idag. Men jag lack och pip på min vän. Vi köpte chicken nugget. Jag lagde med din morsa, min vän. Och vi hade käkat torkat kött. What? Nej. Kolla här. This lock has 6561 different password combinations. Vad nej. Då? Jag låg med din mamma. Va? Gjorde jag inte alls. Eller? Ingen glitch som jag upphörde från. Hon bäres. Fan, jag hittar inte spawn. Nej, det kan inte jag heller göra. Det är svårt. Det är det värsta med Survivor Games. Kom hit. För detta är inte Hunger Games. Because hey guys, I'm just gonna play. Shit. Jag är så jävla. Damn it, I'm pig. Då springer jag bort och jag dödar honom. Åh nej. Jag ser honom! Jag ser någon som springer. Yeah, hej då. Han. Vad fan var det där för ljud? Oj, jag vet inte. Happiness. Vad flyr. Alltså, om du tänker på hur det hållet jag ser det. DJ! DJ J! J-Yao! Vad kista? Vad fan är det han pratar om? Jag vet inte. Jag är rädd! Vad tror du jag är?
Jag spelar med. Du är lycklig. Och jag är vilse i skogen. Jag kan komma när som helst bara. Jag springer efter små pojkar, ja. Gör inte ni det också? Jag springer efter dig. Mm-hmm. Fan, jag har gått i cirklar. Oh du, jag hittar bron igen tror jag. Och mamma. Okej. Okay. Jag lugnar i morse. Oh, han hoppar i vattnet och gör en båt kanske. Okay. Fuck, fuck, vad gay. Han kommer dö. Jag lugnar i morse. Du gjorde inte en båt. För du har inget liv. Om jag bara hade någon häkel. Tera, kan du leta upp mig? Nej, jag orkar inte. Vill du ha mina koordinater? Nej. Jag vill inte hitta dig. Han bara, jag kommer hitta dig. Han ser min stor pickax. Åh, ät min lilla pojke. Ät. Åh, fan! Så han kommer säga till sina barn. Nej, de var honom inte snäll. Om han käkar upp den här. Så drar han fram sin kuk. Bom. Vilken kuk. Där har vi ingen. Oh, oh. Har du kollat? Oh! Ja, det har jag. Oh. Gangsters. Jag lommar i morsan. I just play this game because it's fun. I just eat you. Who wants some arena PvP? I just saying this because I am cool. Alltså jag orkar inte spela en sån här skit. Vadå? Men kom igen, vi måste ta oss till spawn i alla fall. Ja, men det här DJ Jaiu. DJ... Hej. Theo. Ja, vad fan du borde jag hittar två personer. Han är som en råtta, liksom. Han bara drar sig iväg. Jag dödade en. DJ. Jag hoppas han stannar. Jag hoppas du stannar hos mig innan. What? Ska jag lura han att vi ska ha fred? Du kan lura mig att du ska åka hem till mig. Åh shit, han går mot blixtrarna. Jag hittar spawn! Men lyckas dig. Vänta på mig, för jag jag är en gammal gubbe här. Va? Du saker i kösterna? Eller det var bara en kösterna? Åh nej, det är flera blixtrar, fast jag har ganska bra armor. De kör inte ens jag survival games. Så jag kan bygga mig upp på en pelare bara. Jag lugnar i morsa. Hi. Alltså vilken fegis han är. Ja. Jag ska ta mig åt han som är där uppe om jag kan se honom. Jag kikar när du. Det är gott. Jag ser han. Kom hit då. Jag ska låtsas att jag inte ser han. Va? Ska jag springa efter han istället? Kom. Åh, jag såg blixten här borta. Filip, logga in på Skype. Filip. Arvid, Jonathan. Han har Diamond Helmet! Jag har en Diamond Helmet i dig. Nej, det var hans fula skin. Ja, det är här där framför mig. Vi börjar spana folk. Vi börjar spana. Jag tar mig till spawn. Kan du skicka till dina koordinater? Vad är din x? X är minus 1573. Och vad är din z? 59. Sena. Du vet Z är 59 och din X är minus 1500 eller? Ja, något sånt. Ja, men något sånt då, ja. Det kan inte stämma. Ja, det är ganska långt, det är typ 500 block för mig.
springa, hoppas. Du är där. How do you have diamond stuff, du eller? Stå bara där och låtsas att du ska köra. Okej. Okay. Nej, någon slår mig ju. Minus 50, eller så är det bara 50 på Z. Kolla din koordinat bara, för jag måste komma dit. Men minus, eller x är minus... Z är minus... Minus 600. Du sa ju minus 50, du sa 50. Nej, det var på... Det var på x. Nej, det var på... 50 var på y. Men vad är det på x då? Men jag sa ju det, 3 är minus... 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 Eller va? X är minus 1500. Okej, okay, jag tar mig emot det nu. Det är bara typ 300 block ifrån. Kan vi döda dem? Nej. Nej. Synd. Men de kan döda oss. Nej. Jo. Nej, jag ska bara låtsas att jag gillade gamet. Och så kommer jag bara... Sucka. Sucky. My cookie cookie. Alltså, vad är det för någonting? Jag har inte hört den, tror jag. Men synd för dig då. Leo, jag har faktiskt hört den. Ja. Ja, några i skolan sjunger den typ. Det är jag. Aha. Jag har bytt skolan. Ja, just det. Vad heter skolan? Jag har glömt bort den igen. Stockholmsskolan. Nej. Du bor i Stockholm. Ja, eller typ. Vill nog, alla, om ni vill ha min adress så får ni skriva det i kommentarerna. Om ni vill ha min adress får ni skicka era manboobs till mig. Avskurna. Du häkar faktiskt inte, Theodor. Eller jo, det gör faktiskt. Men... Säg inte hur. Åh, du är diamond armor! Kläppor. Ja, men det är annars kommer att slå mig. Slå mig inte. Kan jag få någonting? Noll! I recorded him, fast du hackar ju inte. Nu kommer du kunna bli bannad, för nu flyger du ju. I don't care. Cookie, cookie. Här har vi lite äpple. Nej, får du... LOL. Det går inte. Nu jag kan... Akta, de kan slå oss. Okay. Men vi kan slå dem. Vi springer dem efter dem då. Jag vet inte när man... Jo! Jo då! Det är så här vi tjänar på det. Vi ska lite... Du ska lite... Ja, du tar dem då. Oh, jag ser någon här. Oh. Det är lite taskigt, men det är ändå roligt att jag... Jag tar 3 stycken. Du vet att Theodor. Ja, jag vet att jag är 16 gemet. Ja, du ska låna dig då. Ja. Ja. Ja, jag är bra. Jag vill inte sova i samma säng som Didrik. Det måste du. Fy fan. Jag kan göra det. Åh! Jag ser ett namn här. Han bara, jag kan vara med. Nej, helst inte. Jag undviker nog det. Hello, Max. Det ska jag tro på, va? Ja. Jag har tagit asmånga. Det är bara 3 kvar nu. Och jag ser han. It's rip time. It's flapping time. Jag vill spana. Jag ser den. I natt blir det chatroulette. Chatroulette porn. Mi kaki kaki. Just det, jag kan ta ner den. Eller jag har den uppe. Nej, det har jag inte. Vad för klädsel ska man ha? Köttfärssås. Nej. Jag hade ett diamond. Jag har tagit 7 stycken. Åh, hacks! Hacks! Han har ett... Dog du? Nej. Men han har hacks. Eller forsfint förmodligen. Förmodligen. Inte 100 då. Jag har tagit asmånga. Miro, då ett 8. Säg...
Kocki. Hej, Theodor. Ja? Min mamma är här. What the fuck? Ja, då kan du komma snart. Eller jag kan komma till dig snart. Rodiot. Men. Jag tror att jag såg någon här. Jag är spå. Jag vet, jag är på väg dit. Okej. Kan vi plisa block? Nej, det kan vi inte. Jag ska ställa mig vid spar och stå redo. Alltså, där de har vunnit. Eller när det står så här. Von... Du vet så väl, Genus. Vänta, det är en jordmärg. Jag ska döda. Jag har också mellan. Vänta, vi kan ju placea block, eller? Nej. Nej, kan inte. Då hade jag gjort det. And the grief, eller placeat as mycket block. Jag vet. Jag ska reporta glitchet till dem sen. Att det kan hända. Okay. Jag tror att man får typ någon kanske vipprank. Nej, jag tänkte göra det. Jag vill göra det igen och bara... Whoa. Jag måste ha så jag kan se chatten. Ska döda dig, din lilla... Nej. Pussy. Nej. Kom hit då. Ah. Nej, Theodor. Nej. Hålla ut min... Rododett! Åh, någon dog här. Ja, det var jag. Behöver som dog. Mat? Nej, jag har mycket mat. Okej. Vi står här. Nej, nej! Vi står här och boostar. Eller hur? Vi ska få oss mycket jag börjar. Mat. Nej, nej, nej! Lägg tactical insertion. Me cookie cookie. Här är det. Yes. Men då. Jag lägger in random saker som inte behövs. Typ leather armor. En welcome book. Behöver du iron ore? Här. Guldhjälm. Har du inte mer diamonds? Oj, wood kommer jag behöva säkert. Seeds behöver vi inte direkt. Mat, det behöver vi alls som finns. Det här kommer typ bli 3 timmar långt säkert. Din morsa är nästan 3 timmar lång. Oskar. Jag ska se på en film. What the fuck? Men vi slutar rekorda. Det är ingen... Oh, det här är onödigt. Ja, egentligen. Men jag orkar... Slash barn. Vi slutar rekorda. Lå, man kan gå till span och jag har alla saker. Va? Nej. LOL! Pimped up with some shit. Yay. Nej! Hur känns det? Yeah. How's it feeling, bitch? Mm. Oh, yeah. Yeah. Ah. Vi joinar! Nej, det ska vi inte göra. Finns det ingen ender chest? Nej. Om du går in i portalen försvinner sakerna. Nej, jag har iron-utrustning och diamonds på vanligt. För jag klipsade mig ur parkouren och där var det flät. Och så gick jag till sån här villager. Det är jäkligt långt, men nå. Okej, det här är slut för idag. Ja. Hejdå alla pojkar. Och flickor. Gud, jag tänker göra det här nu till er. Vadå? Droppa diamond saker och sånt. Wow. Vi droppar sakerna. Jo, kom, kom. Free cobblestone. Cobblestone. Free cobblestone. Cobblestone. Free cobblestone.
Kallström. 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 Ja, det blir slutet då. Kallström. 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 Kallström.